Ja, som ni alla förstår är det här en otroligt stor dag för kronprinsessan och mig. Och det är med glädje vi ser fram emot vårt liv tillsammans. Ett liv som för mig kommer handla till stor del om att vara ett stöd för kronprinsessan i hennes viktiga uppdrag för Sverige. Sen hoppas jag att jag ska förtjäna svenska folkets förtroende. Och den första frågan de nyförlovade fick var varför det tog 7 år innan de slog till. Det är som sagt, det är för många är det ju en lång tid. Men vi har känt att vi har behövt den här tiden också. Det har ju varit en tid då inte bara det att vi har lärt känna varandra väldigt, väldigt väl. Men också en tid för oss att ha gemensamt utan det officiella. Och sen också att till förberedelse. Och sen är det ju så att Daniel har ju haft sin verksamhet också som han har byggt upp och behövt ägna mycket tid åt. Jag har ju absolut behövt den här tiden på mig att anpassa mig och förstå vad det här går ut på. Det vore ju naivt av mig att bara falla ner på knä och fria efter ett år. Det tror jag hade varit misslyckat. Jag har behövt den här tiden helt enkelt. Men när det väl blev dags för frieri så var det en självklarhet att falla på knä. Ja, det är klart. Berätta gärna. Ja, det var en härlig solig dag. Isen knarrade så det är härligt som det gör där ute på Drottningholm emellanåt. Och ja, nu ska jag se mer. Det var ju en fantastisk stämning. Jag var lite nervös förstås. Och jag visste väl att jag hoppades på ett ja, men jag var inte helt säker. Och det blev väl ja. Nej, men det var väldigt stämningsfullt och fint och precis som man kan önska sig. Det kanske inte så klick, det gjorde det inte, utan Daniel och jag, vi hade en väldigt fin och välgrundad vänskap. Vi var väldigt nära vänner innan och det var en vänskap som växte och blev till kärlek. Och det är också en otrolig trygghet att ha det som att stå på som bas. Jag tycker att kronprinsessan, hon har ju ett fantastiskt stort hjärta och som Victoria berättade att vår vänskap utvecklades till kärlek. Och det är inget speciellt utan det är helheten och perfekt personkemi skulle jag säga. Lite som jag sa tidigare så den här tryggheten som jag känner hos Daniel är otrolig. Och det var ju också det som vår vänskap grundade sig på också. Den här fantastiska tryggheten. Och sen att vi har väldigt roligt tillsammans. Det är ju inte helt fel. Både kronprinsessan och hennes Daniel berättade att de känner ett starkt stöd från varandras familjer. Jag känner att kungen och drottningen har tagit emot mig med värme och stöttat mig otroligt fin från första stund. Och kronprinsessans syskon har ju en nära relation till sedan många år tillbaks genom mitt arbete. Så det har varit ganska så enkelt. Många trevliga söndagsmiddagar. Det är ju ingen enkel roll att komma in i. Det är absolut ingen enkel familj heller. Men Daniel känner sig ändå redo att börja sitt liv i offentlighetens ljus. Jag har ju vant mig lite grann under de här 7 åren. Även om jag antar att det kommer bara vara en västanvind mot vad som komma skall. Och det är klart att det är ingenting jag längtar efter. Det här är ju jättenervöst för mig att sitta här inför er förstås. Helt ny och ovan situation som man får vara ödmjuk inför. Men ja, jag har vunnit kronprinsessans kärlek och kungens stöd. Med det i ryggen känner jag mig stark att anta den här utmaningen.